The Point är etapp 4 i Hylje. Vi ska bygga ett 110 meter högt hus som är 29 våningar, 20 000 kvadratmeter att hyra ut. Det kommer att stå klart slutet 2019. Inflyttningsklart. Det här är ett alldeles fantastiskt projekt. Vi är i en stadsdel som nu har tagit fart och det här blir Öresundsregionens högsta kontorsbyggnad och den kommer att härbärgera väldigt många människor som kommer vara med och jobba och utveckla och bygga Malmö som stad. Så att det här är en fantastisk satsning som vi går in i just nu. De största utmaningarna är höjden, det är logistiken, den trånga arbetsplatsen gör att den blir väldigt komplex. Det är svårt att få till allting. Vi har ju lärt oss en del av hotellet som var 18 våningar, detta är 29 våningar högt och det blir en skillnad. Det tar längre tid och det måste man beakta och man måste få in materialet i rätt skede. Hur känns det nu att börja på detta projektet? Härligt. Jag har väntat i 8 år på att få bygga detta huset.